god och välkomna till Mytningen Ålder, jag som är Carmen, och idag så ska vi snacka om den nya veckan i GTA 5. För som ni vet, varje torsdag så är det en ny vecka i GTA 5 online, och det är som vanligt det vi ska prata om i den här lilla eftermiddagsvideon. Och först ut har vi våran bil på podiumet som vanligt, och kolla in den här, alltså kolla in den här. Visst är den vacker, men hallå telefon, jag väl. Visst är den vacker, den heter i alla fall Peyote Gazer. Jag ska vara helt ärlig, jag känner inte igen den här, men den heter Peyote Gazer. Det är en muskelbil. Så genom att snurra nu på hjulet en gång om dagen, så i en veckas tid, så kan du alltså vinna den här så länge du träffar hjulet då, eller träffar bilen på hjulet. Kan du vinna den här? Jag vet inte om det, hur mycket den är värd. Jag vet inte alls om den är bra, men det är muskelbil och den ser ju ganska fet ut. Man vill ju ha den här, känner jag. Jag hade inte haft någonting emot att ha den här i mitt garage. Definitivt inte. Hörrni, det är så här. Vi närmar oss i Halloween och det märks även i GTA 5. För att det är en hel del den här veckan som är liksom Halloween-inspirerat. Men innan vi sätter igång med det här så vill jag bara säga, om du vill att jag fortsätter med så här uppdateringsvideor på GTA 5, där det kommer nya updates varje vecka så här på torsdagar, så trycker jag tummen upp på den här videon. Och är du ett prenumerant får du självklart gärna bli det. Men i alla fall, det som händer den här veckan är, först och främst, Prize Ride Vehicle är den här veckan RT3000. Och för att få den så måste du komma topp 4 i 8 Pursuit Races. Topp 4 i 8 Pursuit Races, det är inte så här att du måste göra 4 där i raden. Du ska bara komma topp 4. Alltså 1, 2, 3 eller 4 i 8 stycken Pursuit Races. Jag kommer inte ihåg hur många man är där. Är man 16 pers? Jag tror det. Så de topp 4 kommer ju alltså få en poäng så här. Så om det är ett par kompisar, kör Pursuit Races ihop. Om det är 4 pers, så är det bara att köra 8 gånger, så borde alla få den helt gratis. Om man tar ut den inne i LS Car Meet. Det vet ni vad det här laget säkert. Purdy Vehicle är som sagt Purdy Gazer som står här. Halloween content is alive. Lurcher and Sanctus clothes etc. Jag vet inte riktigt vad det innebär, men det är väl så här Halloween inspirerat merch och sånt som inte finns i spelet hela tiden, som man kan passa på att köpa just nu. Och det är ju skitnice om man vill ha lite Halloween grejer så här. Det blir ju liksom lite mer exklusivt, så det är ju ändå ganska kul, tycker jag. Får se här nu. Camheads arcade machine is now available. Vi har ju en arcade, och där kan man ha en massa arkadmaskiner. Jag antar att det är det de menar, att det har tillkommit till. Jag vet faktiskt inte riktigt om jag ska vara helt ärlig med. Jag antar att det är det. Att det är det. Och sen har jag Halloween free mode events are live. Ni vet, när man är i en free mode, alltså free mode server så här med massa spelare, så kan det ske olika event. Och den här veckan så är det olika Halloween event då, tydligen. Och det är Phantom Car, Slashers och UFO Business Battle. Jag vet inte riktigt vad det innebär allt det här. Slashers tycker jag är en adversary mode, så jag vet inte varför den står där, om det hamnar fel eller. Jag vet faktiskt inte riktigt. Ni vet säkert bättre. Det är i alla fall 2 gånger cash RP den här veckan på Alien Survivals. Och jag kollade lite här på bilder och så. Det ser ut som en vanlig survival bara till Alien. Så det är väl Alien-vapen och sånt kanske. Jag vet faktiskt inte riktigt. 2 gånger cash RP på Halloween Adversary Mode som Count Out to Play, Condemned och Slasher. Även Business Battles då är ju 2 gånger cash RP på. Så, och Slasher är ju askul tycker jag. Så det är ju bra vecka att köra det på. Dels för att det är Halloween och dels för att få mer pengar på det. Test Track Vehicles den här veckan är Lemus, Previon, Berner, HKR. Så det är så vanligt bilar man får testa gratis innan man köper dem liksom. Login Unlocks, Baseball Bat T-shirt och Republic Space Ranger Livery for Comet S2. Så om du vill ha en Space Ranger Livery så får du det gratis den här veckan genom att bara logga in på spelet. Det är ju skitnice. Event Cargo Business Battle, Green Glow Necklace och Green Checked Round Shades. Det är ju alltså ett halsband och solbrillor som du inte kan få i vanliga fall. Jag vet inte hur man får det, men du kan få dem just nu, så det är ju nice. Det är 30% rabatt på Casino Penthouse, plus renoveringar. Och Casino Penthouse vill man ju, fan jag sa, för det är ganska nice. Och plus renoveringar, så du sparar ju 30% där. 30% off på Casino Decorations också, så det är ju nice. Så ska du ha ett casino så är det just nu du ska passa på, det är ju verkligen det. Vi har 40% rabatt på Lurcher, Helion, Shaba, Desert Raid. Och det är 30% på Karakara 4x4 och Gauntlet Hellfire. Och det är även 50% off på Laser Weapons. Det är ju riktigt bra. 50% rabatt på Laser Weapons. Det kommer man ju faktiskt ha nytta av, tänker jag. För jag tänker så här, jag vet inte om när Appen Itemizer räknas som Laser Weapon.
Men jag har ju den här minigunnen, eller ser ut som en minigun fast det är laser till exempel. Det är ju skitnice. Sen här är en annan lite speciell grej som jag tänkte att vi ska åka och kolla på. Jag vet inte om vi kan göra det här. Förstår du så här? Second stage of daily UFO event is live. Så jag tänkte att vi kanske kan dra dit och kolla. För jag vet inte om man kan se den när som helst. Eller om det måste vara speciell tid på dygnet. Eller hur det funkar. Men vi kan dra dit och kolla, tänkte jag. Men först och främst ska vi som vanligt ta ut mina daily... vad säger jag? Daily chips. Och snurra på hjulet såklart. Och om ni kan se uppe i högra hörnet här. Så har jag ganska mycket pengar nu, 12 miljoner. Och det är ju tack vare att jag har kört Caio Pellico Heist både på videor och även på livestreams där vi körde med er tittare nyligen, eller medlemmar. Vi lyckades faktiskt klara Elite Challenge på Hard. Nära, fan också. Elite Challenge på Hard. När vi var 4 personer. Så vi blev liksom inte upptäckta och klarade på bättre än 15 minuter. Alla 4 hade full loot bag som så här, så det är ju faktiskt väldigt bra tycker jag. Ursäkta dem, jag vill komma förbi här. Men i vanlig ordning, ni får jättegärna skriva lite kommentar om vad ni tänker kring den här veckan. Tycker ni att det känns nice? Tycker ni att det känns skit? Det vore skitkul om ni droppar lite kommentar om det. Det är alltid lika kul att läsa era kommentarer faktiskt. Så jag tycker att vi ska kolla här på kartan snabbt. Nu vet jag att... just det måste jag också berätta. Här har vi LC Bandito Time Trial den här veckan. Vid Spurge Beach. 2 minuter och 5 sekunder ska du alltså klara bättre än för att få 100 000. Här på stranden. Men du måste alltså ha en LC Bandito för att kunna göra det. Om du klarar bättre tid än det så kommer du få 100 000. Och ibland är det skitenkelt, ibland är det skitsvårt. Så jag varnar dig, jag får varna dig om man säger så. Men vart har vi vanliga time trialen? Time trial, där uppe har vi den. Raider Canyon, 1 minut 16 sekunder och 60 hundradelar. Och där kan du ju köra med vanliga bilar och med motorcyklar och sådär. Så där finns det liksom ingen... Det är inte så att du måste ha en specifik bil, om man säger så. Jag ska försöka se här vart det här lilla eventet ska ske. Där uppe står det. Så jag vet inte om det, alltså, om vi åker dit, om det kommer hända någonting. Om det inte händer ett skit, om det är speciellt tid på dygnet. Om man måste ha tur eller någonting. Jag vet faktiskt inte. Men jag tänker att vi åker dit en snabbis. För att det har ju varit ett UFO-event här tidigare. Jag tänkte först att jag skulle göra video på det. Men sen tänkte jag att nej, alltså det här känns inte så intressant än. Alltså så här, att göra en egen dedikerad video bara till det. Men för det hände liksom ingenting. Men det kommer troligtvis hända någonting mer med det här UFO-eventet senare den här månaden. Under Halloween om jag får gissa. Det folk skriver på Twitter och så här, och som folk tror är att på Halloween, alltså 31 oktober blir det väl? Ja, jag tror det är 31. Så kommer UFO:t befinna sig över Maze Bank. Och göra någonting. Vet inte vad, men någonting kommer UFO att göra. Kommer stå över Maze Bank och göra någonting. Kanske skicka ut aliens. Ingen aning. Alltså vad det än blir så känns det ju ganska coolt. Det lär vi definitivt göra video på. Vet inte, med livestreamer då. Jag har faktiskt ingen aning. Vi får se hur det blir. För att det är ju faktiskt så här att jag livestreamar i regelbundet. Det blir typ 2 till 4 gånger i veckan. Lite olika beroende på hur mycket plugg och så jag har. Men det är lite olika. Så om du är en sån som gillar livestreams så är ju det bra anledning till att prenumerera på min kanal kan jag säga. För det är GTA livestreams, det är olika simulatorspel också. Det är en massa olika spel på min kanal när jag livestreamar. Kan jag tala om? Nu vet jag inte alls, för det här var utmarkerat på kartan. Så jag vet inte alls om jag måste göra något speciellt. Eller om det måste vara speciellt tid på dygnet. Eller om man bara måste ha tur. Här kommer vi inte upp ju. Jag har faktiskt ingen blekaste aning för att... när jag såg på Twitter förra UFO:t som man kunde se, då såg man bara den åka förbi typ försvinna lite snabbt. Men här nu ser jag ingenting just nu. Sen vet jag inte om man kanske måste vara en public session. Jag har faktiskt ingen aning. Men här någonstans ska det alltså kunna ske ett UFO-event den här veckan. Så om ni har lyckats se UFO:t här, skriv gärna en kommentar om det också. Jag måste nästan bara kolla lite snabbt där vad de skrev egentligen. Här på Twitter. Second stage of daily UFO event is live. Today's location is near Sandy Shore Airfield. The UFO will show around Blaine County for the next days. Okej, så inom de närmaste dagarna om jag förstår rätt kommer den synas omkring här. Inte idag alltså. Det kan det vara så. Så om du spelar GTA den här veckan. Typ så här imorgon, på söndag, på måndag och sådär. Så håll utkik kring det här området. Kan markera på kartan här. Håll utkik kring det här området. Vi har ju nära flygplatsen, nära fängelset.
Så det är här någonstans som det här UFO-eventet ska ske den här veckan. Enligt, vad tusan är han heter på Twitter nu då? Enligt Test 2 kommer eventet ske här på Twitter. Här på GTA. Men ja, ni fattar vad jag menar. Så vi får se liksom om det blir någonting, vad som kommer hända. För som folk tror som sagt så kommer ju UFO:t röra sig ner mot Maze Bank nere i stan. Och så kommer det troligtvis bli något typ av kaos när Halloween närmar sig. Vi får se. Det känns ganska spännande i alla fall. Men som sagt, ni får jättegärna skriva lite kommentar i vanlig ordning om vad du tror om den här veckan. Kommer du köra olika adventure modes? Kommer du köra Alien Survival till exempel? Kommer du köpa laservapen nu när det är 50% rabatt? Kommer du framförallt köpa ett casino? Eller casino penthouse? Det hade varit intressant att veta faktiskt. Alltså jag är ganska taggad faktiskt. Jag och Göran kommer spela en video på det här, det kan jag säga. Kanske blir Alien Survival eller olika slasher modes och sådär. Vi får se. Göran lär definitivt vara med på Halloween i alla fall. Jag hoppas det, jag tror det. Men med det sagt, tack så sjukt mycket för att ni kollade på den här videon. Släpp som sagt gärna en kommentar nere i kommentarsfältet. Tryck gärna tummen upp om du tyckte om den här videon. Och är du inte redan prenumerant på min YouTube-kanal, så vad väntar du på? Du får jättegärna bli prenumerant såklart. Så hörs vi förhoppningsvis i nästa video eller nästa livestream. Ha det gött allihopa! Hej då! Ett stort tack till mina supermedlemmar. Det är Adam Drews Nilsen, Macke Records, Mickey 79, Swindy Gamer Girl, Sällström, Albert Kjellman, Juni Eriksson, Bennis Vindits från Kettle, Limpa 2008 och Emma Pernfors. Stort tack till er!